Om du på något sätt har missat Tropsy så anordnar vi Nordens största FIFA-turnering där du kan träffa dina favorit-youtubers och se på sjuka FIFA-matcher mellan Nordens bästa spelare på plats i Partille Arena den 28-29 januari. Missa inte chansen att köpa din biljett, använd rabattkoden SUNO för rabatt på ditt köp. Länken till det finns i beskrivningen och länken till hemsidan om du vill läsa mer om turneringen finns också såklart i beskrivningen. Tjena allesammans och välkomna till en ny video här på kanalen, och idag är jag tillbaka med ett nytt avsnitt av våran Road to Glory. Och senaste avsnittet så var faktiskt en livestream, så om ni har missat den och kanske vill se lite så glöm inte att titta in andra avsnittet som kom upp för ungefär drygt en vecka sedan. Men jag tänkte att vi har 3000 coins nu, så att vi ska köpa en central mittfältare och sätta in i laget. Och vi köpte Werner i senaste avsnittet, och jag tänker att Kevin Campbell ser faktiskt riktigt bra ut och han kostar inte speciellt mycket alls. Så jag tänkte att vi tittar, om vi hittar någon riktigt billig med bra kontrakt så ska vi köpa honom till laget. Och här har vi Kevin Campbell, han går för 800 coins som sagt, han har riktigt bra stats, jag har använt honom lite grann faktiskt. Så vi köper den där 7 kontrakt, 99 kondition, 800 coins, riktigt jävla billigt. Och som vänster ute så kommer vi köpa en Kingsley Coman, jag vet att han kostar 1 av 6 så det är ganska mycket coins. Men vi köper honom för en riktigt bra spelare, 1600 coins för Kingsley Coman. Går in på vår vänster ute position och jag tror han kommer till ett riktigt bra jobb. Och när vi spelade i livestreamen så gick vi faktiskt upp i division 9 och vann titeln. Så vi fick ganska mycket coins, därför vi kunde köpa både Coman och vi kunde köpa Campbell. Vi har 542 coins över. Och jag tänkte att nu går vi in och spelar första matchen i division 9. Och laget ser faktiskt väldigt bra ut än så länge. 8 uppgradering tror jag, kanske en mittback, målvakt, kanske en vänsterback beroende på hur vi bestämmer oss för att bygga andra laget. Men jag tror kanske vi tar vänsterback med tanke på att vi har ganska mycket tyskar. Och de får liksom länkar av varandra. Så nästa prioritering, vänsterback. Men nu kör vi första matchen i division 9. Och våra motståndare har faktiskt ett bronslag med Gray på topp och Baja i mål. Han har ett fullt bronslag från England och jag vet inte riktigt vad det här är för lag egentligen. Men division 9, första matchen, då tar vi en vinst direkt. Oh shit! Oh shit, oh shit! Ah, men alltså herregud! Vi släpper in i mål efter 3 minuter redan. Första anfallet, herregud vad dåligt försvarsspel. Nu då? Du då, Werner. Werner, stolpen. Fan vad nära. Och så ut till Herman. Nu då. Nej men vad gör du, va? Vad fan är det som händer, varför ska du nicka den? Domaren. Hur kan du inte blåsa frispark? Men det där är inte, det är exakt samma sak. Herregud. Va? Vad är det för skit? Va? Och så kommer vi få en förlust. Ja, men det är bra, EA. Snyggt. Bra. Och herregud. Jag gjorde inte... Skojar ni med mig? Vad är det för jävla skit? Och vi gör ett nytt försök och vi kommer upp mot det här Bundesliga-laget faktiskt. Med Chicharito, han och lite andra helt okej spelare. Konoplyanka är ett helt okej lag. Förhoppningsvis så får vi inte en disconnect i den här matchen. För då blir jag jävligt förbannad. Men nu kör vi. Förhoppningsvis så kan vi spela klart hela matchen i alla fall. Det vore kul. Nu då, Werner. Werner. Nej, men stolpen igen! Du skämtar med mig! Werner är ju sämst just nu. Vad fan håller han på med? Vad är det som händer? Jag kommer få psykbryt! Kan det sluta hålla på? Det bara ödslas massa jävla kontrakt för att jag går ut och in från matcher hela tiden. Hur svårt ska det vara? Ja, tredje försöket. Det här är sista försöket. Blir vi disconnected igen, då är jag faktiskt upp för dagen. Men vi möter ett sjukt random lag. Också starterteam med Vela, Schmeichel och sen någon striker där som jag inte har någon aning om vem det är. Men helt okej lag. Och sen när han väl gör mål, då är han offside. Alltså, kom igen. Nu då. Ja, men titta här. Vilket snyggt mål. Alltså, shit. Äntligen gjorde jag mål på nick. Jag kommer inte ens ihåg när det hände senast. Vi tar ledningen med 1-0 i 19 minuten. Riktigt snygg nick. Hade det varit en guldmålvakt kanske han hade tagit den. Men nu är det bronsmålvakt. Nej, det är inte alls det. Vi går på det Schmeichel med några mittback Sören Redneman som frälser oss med 1-0 i 20 minuten. Fan vad skönt. Nu då? Nej, men Werner skit inte i bollen. Nu då? Ja, men vilken löpning, domar. Nu då? 2-0. Jag tror det var Werner faktiskt som kanske till och med hans första mål för avsnittet. Ja, det är det. För en gång skulle så sätta han inte bollen i stolpen. Riktigt skönt han får mål. 2-0 efter 34 minuter. Jävla vad nära. Nu har vi kontringen här. Och Werner är så mycket snabbare än hans truppar i sweatar den här.
Och det är Herman som är 3-0, 38 minuter in. Herman 3-0, det kan komma en rage quit här. Mycket väl att det kommer en rage quit, men förhoppningsvis inte, för vi behöver coins med tanke på att det har varit väldigt mycket disconnect i det här avsnittet. Men 3-0, Herman 38 minuten. Här kommer nog rage quiten som jag snackade om. Och där kommer ragequitten. Okej, okay, så vi har blivit disconnectade, inte vi, men det har blivit ragequits på något slags vis, antingen om det är surrorna eller spelarna. Men nu har vi haft 3 stycken i det här avsnittet. Vi vinner dock den här, så vi kommer få 3 poäng. Och det fick vi inte i första matchen, utan då fick vi en torsk. Och vi får 282 coins från den här matchen. Och det gör så att vi har 3 poäng, alltså en vinst och en förlust i division 9, som är ganska segt med tanke på att det var en disconnect. Så vi har egentligen inte förlorat den enda matchen. Men vi fick ju en förlust som sagt på den där disconnecten, som är jävligt jävligt segt. Och till slut så landar vi faktiskt på 951 coins. Så den här episoden kommer bli lite kortare med tanke på alla disconnects och sånt. Men om vi smashar 150 likes, så kommer det komma ett nytt avsnitt inom 2 dagar. Det vill säga att den kommer komma på nyårsafton, tidigare på eftermiddagen. Om ni vill se ett nytt avsnitt igen av den här redan på lördag, så lämna gärna en like. Glöm inte att kommentera om du tycker att vi ska köpa någon speciell spelare. Och glöm även inte att prenumerera om du inte gör det, om du vill se mer av sådana här videos i framtiden. Så får ni också bra killar, så hörs vi i nästa video. Ha det bra, tja!